Isola spelar 1-1 mot Östersund på Staffaxvallen. André Kaliseir, dina känslor så här efteråt? Nej, alltså det är viktigt att vi får poäng då mot Östersund som precis ligger ovanför oss. Vi startar matchen lite passivt och kommer inte riktigt upp i press. Som vi har pratat om innan matchen då. Men i andra så tycker jag vi tar över mer och mer. Men ja, synd att det kommer så sent då. Ja, hur kommer det sig att ni gör en så svag första halvlek? Spelade det in att ni förlorar med 0-5 upp i Östersund i våras? Alltså känslan är inte att vi liksom... Vi vet att de spelar annorlunda hemma och borta. Och så vet vi hur de kör deras uppspel och att de tar upp deras yttrar. Så tanken var ju att vi får upp pressen på dem så får de inte igång sitt rull då. Men vi kommer lite passivt då, så att vi inte får riktigt tryck på dem och då får de göra det enkelt. Ungefär en kvart kvar av matchen så gör du Gisuras mål efter en frispark från Sorab Siskarits. Berätta vad som händer här i straffområdet. Det är jättebra frispark av Sorab först och främst, och sen kommer Viktor Rönne kliva upp och få en bra nick då. Så dimper den bara ner framför målvakten som lämnar retur. Så bara dit och dunkar till. Sedan kändes det som att det var ni som gick mest för segern. Håller du med om det eller? Ja, absolut. Det tycker jag. Det kändes som att vi fick energi av det. Och bitarna vi gör så kommer inhopparna att göra riktigt bra. Så vi ville att matchen skulle gå lite längre. Men som sagt, det är 90 minuter. Och vi får försöka göra det bättre i första halvlek. Ja, ni ligger fortfarande kvar på en negativ kvalplats. Hur ser du på ett läge i tabellen? Vi får ta en match i taget och försöka göra det så bra som möjligt, så kommer vi lösa det. Mm.